bara. Ja, du är nog. Ständigt denna Johnny Ekström. Det är varenda lag som är med. Thank you.
Thank you.
Ja, jag tror att jag ska få en här. Thank you.
Jävla hoppar. Thank you.
Byn tar ledningen över Tullinge med 2-0.
3-4 mellan Norrbull och Stocksund. Så har Norrbull tagit ledningen med 2-0. Thank you.
Amen.